okej. Vad heter det? Ska vi inte ha en jävla film? Ska vi stå där så här och så bara... Nej, men du får ju vara lite skön. Nej, nu pallar jag inte. I don't like. Oj, våra gubbar har låst. Nej, jag har inte. Kolla, de sitter där. Kanske. Snacka lite nu så lägger jag in något ljus på. Nej, jag pallar inte. Jag lägger in något. Och talar. Och det är någonting.